Traditionen tro så sitter vi här dagen efter en kamp, Andreas Georgsson, bortekamp mot Sandefjord igår som LSK vant 1-0. Du har väl gått lite mer i dybden på upplevelsen nu, vad är konklusionen? Ja, men först, jag gillar ju de här samtalen, alltså känslorna har lagt sig lite, man har ju lugn och ro för att titta på matchen och diskutera den i stöttapparaten, så jäkligt bra chans att få berätta lite hur vi tänker. Känslan från matchen och analysen är väl att när vi kommer in i paus så är vi rätt så besvikna överlag. Vi tycker att vi har inte riktigt fått till vårt pressspel och vi tycker att vi har inte riktigt hjälpt varandra när de pressar oss. När jag såg om matchen så är jag nog inte lika irriterad över första halvlek, för pressen är ganska bra. Och sen är det ett antal situationer som Sandefjord löser extraordinärt bra. När de lyckas vända bort vår press med ganska svåra lösningar, men som de gör fint. Och det har vi alltid sagt, att gör vi vårt jobb och motståndaren gör någonting helt riktigt, riktigt bra, okej. Okay. Ibland får man acceptera att då byter inte pressen, så får man komma hem och så får man vara stabil och inte släppa till en målchans. Och det är jag väl väldigt nöjd med i första halvlek, att när de bryter pressen och där är någon period där vi sliter lite, så efter Bodö så var vi väldigt överens om att då gäller det liksom att se varandra i ögonen på planen och bestämma att nu får vi vara kompakta en liten stund och så svåra att komma igenom och svåra att skapa en målchans på och stanna i matchen i den perioden. Spela 0-0 och sen så försöka få momentum igen och sen kommer kanske en dödboll eller vi får fart på spelet igen och så kommer ett mål och så helt plötsligt har vi en ledning. Och det är jag väldigt förnöjd med, att det var ju den negativa lärdomen från Bodö-matchen och den tyckte jag satt på ett annat sätt nu. Och första halvveckan är okej. Det är fortfarande så, tycker jag, där att vi offensivt är den stora utmaningen. Jag tror underlaget som var lite vanskligt och svårt att förutsäga för spelarna gav en liten otrygghet. Så de riktigt trånga situationerna vågar man inte riktigt lita på kanske att ha bollen eller spela en passning med lite mindre marginal. Men det pratar vi om i paus, att det där måste vi göra. Vi har lagt så mycket kraft och vi är så bra när vi vågar och är där för varandra i de situationerna. Så det måste vi bara se till att göra. Och vi behöver steppa upp lite intensitet i vårt närkampsspel. Därför det var ett antal 50-50 dueller som faktiskt gick rakt emot oss i första. Vilket jag tror mer, de borde ha varit 50-50. Än kanske 90-10 vad det blev. Och sen ändrar vi pressen ändå lite i paus och blir ännu mer aggressiva när de spelar ut från målvakt, och det tycker jag också gör att vi har en lång period, 30-35 minuter i andra halvväg, som är väldigt bra, där vi är väldigt dominanta och är mycket på deras planhalva. Men sen står det bara 1-0 och sista 10 minuterna sliter vi ju, och det fina är att vi fredar vårt mål bra. Vi smarta nog att inte ge bort straffar, frisparkar i trånga situationer, utan vi låter dem jobba ganska hårt för att skapa chanser, och de skapar ingen riktigt stor i den perioden. Men vi har ju en period i slutet som hade varit skönare att spendera på andra delar av planen, där jag kanske också önskar där att vi blir ännu coolare i att ta kontroll på matchen med boll igen. Så ungefär så skulle jag nu säga att analysen har landat. Hvis vi ser på seiersmålet, så är det ju en dødball hvor Ruben Gabrielsen viser kraft, og så viser Thomas Lene Olsen beslutsomhet ved sin tupp av ballen inn i mål. Det var deilig å se. Nej, men en sak vi har pratat om här fyra matcherna är att vi är mer än 11 spelare till match. De som kommer in på plan har bidragit i varenda match, och så tycker jag det igen. Han har Felix kommer in i detta läget då, med en väldigt positiv riktning och en aktion som ger oss hörnan till att börja med. Och sen så är det en väldigt bra leverans. Bra timing i gruppen och Chris och Martin och Thomas som tar sig in i det hjärtat av deras försvar. Och sen så är det klart lite slumpartat att den studsar till Thomas. Samtidigt är Ruben, tittar man hur han agerar, så är det liksom en bestämd handling. Den här bollen, den ska in och det ska inte ges bort en frispark, men vi ska göra det jävligt svårt för dem. Och sen är det ju otroligt fint att ha en spelare som Thomas som är cool. Huvudet kallt, smäller dit bollen när chansen kommer. Det är inte länge för nästa kamp är här. Den är allerede på onsdag. Då är det en ny cupkamp borte mot Strömmen. Deilig att kampen kommer tätt, även om detta blir ju säkert en lite annan upplevelse än elitseriekamper då. Ja, men vi har ju väldigt härlig erfarenhet med oss från Björkelangen-matchen, med mycket folk och nära till
människorna som följer LSK kanske till vardags en del av dem. Nu vet jag att Strömmen hejar man inte på LSK, men i Björkelangen fick vi den känslan. Nu får vi nu räkna med lite fientligare atmosfär, men ändå det är på riktigt och det är en stor match för dem och den är viktig för oss. Den här chansen att få spela dubbla matcher i veckorna, det gillar vi ju verkligen. Så att, det blir all in på att se till att vi kvalificerar oss för tredje rundan i kuppen. Jag tror matchen, Strömmen kommer med gott självförtroende och har en fin uppkörning på säsongen, så att de kommer att vara svåra att bryta ner, tror jag. En fembackslinje som inte tar så mycket risk och som kommer att göra allt för att freda sitt mål. Så att det blir en tuff utmaning, men en som vi verkligen ser fram emot. På slutten av uka så er det en ny hjemmekamp her på Åråsen. HamKam er motstander da. Jeg regner med at det er en revansjesugende gjeng som skal prøve å få tatt med seg tre poenger også på hjemmebane, og første anledning er jo da søndag mot HamKam. Ja, men viktigt for oss blir ju nu att se till att rikta bara fokus på onsdag gentemot spelartrupp och klubb och allting. Sen som tränare så har du alltid såklart lite planer för belastning, för matcher som kommer, och en ganska bra grej är att matchbilden i de här två matcherna kan nog förväntas vara hyfsat lik. Så vissa grejer vi gör på onsdag kommer vara giltiga även för söndag, så förberedelser och matchplaner och så här kan säkert en hel del påminna om varandra. Så det gör att det blir en viktig tävlingsmatch på onsdag, men det blir också en bra förberedelse för söndag, tror jag. Ett HamKam som har öppnat med bara ett poäng på fem kamper som de har spilt. Det är säkert ett desperat HamKam som kommer hit och ska pröva att kriga till sig poäng. Så är det nog. Det är ett lag som sällan, de är nästan alltid med i matcherna. De tar inte så jättestor risk själv, vilket gör att de släpper inte till massor av målchanser. De skapar inte heller så mycket målchanser så här långt denna säsongen. Så att det där är en match som kommer att kräva allt av oss. Men igen, den ligger faktiskt lite för långt bort för att just nu sätta stort fokus på den. Just nu är det Strömmen som är det vi blickar mot.